Sound rolling. Amadeus Russian version. Varför vi slutar fred? Vi har aldrig varit ovänner? Ah, Aleko! Sluta vara så sur! Jag dyster! Jag snackar bara shit! Men ändå, jag mer Reko med bättre än alla andra! Det kan jag fan säga! Nu, skål, vi supa! Jag har inte dissat dig, baron! Och de säger att jag är lika sexy som Lormento! Det påstår man! Jag är, det finns två! Nej, det vad fan du säger? Jag säger att det finns två. Det finns gammal och det finns ny universitet i Moskva. Vad fan du säger? Vad fan du säger du i Moskva? Du vet ingenting om Moskva. Vad fan är det för skit? Nu! Om du inte hör vad jag säger. Om du bara dissar mig. Då fan kan jag hålla käften? Hör du hur käft jag håller? Jag går ut i annat rum. Jag glömde min sprit. Jag måste säga, förut. Jag betedde mig dåligt. Ganska dåligt. Kanske shitty. Jag diggade det djupt och jag diggade det oändligt. Inte du, den hon är vita. Perfekt. Du är ängel och du är lycka. Alltså det är första gången jag säger hur kort jag är på dig. Och fan, det känns inte som jag står på jorden. Känns som jag står på annan planet, som Pluto. Fan, det är inte planet längre, men du fattar vad jag menar. Vill du inte ligga med mig, va? Du vill inte ligga med mig? Fan dig! Det gör det samma! Adjö! This is how we do it. Da, I'm sexy and I know it. Kära Ina. Hej. Har du hört att jag har skjutit folk? Krig och skjut. Vad säger som att... jag har hört att du är så här ren och nobel. Ska vi se hur väl du förstår mig? Ja, visst. Så länge du bara ska flytta till Moskva så får du göra vad du vill. På det här sättet. Vätska. Yta banana! Banana! Yta banana! Jag kan göra det här hela dagen. Sluta filma, nej, sluta. Jag är en out of character. Du kan inte se hur jag är egentligen. Jag är pratar på. Hej mamma, hej! Vi kör den på stativ. Jag måste tacka. Då har jag mamma. Vad är det? Jag har den här på min fönstra. I see a little silhouette of a man. Scaramouche, can you do the fandango? Jaha. Get camera out my face. Gotta leave it all behind and face the truth. Mama! I'm very tired. I need to sleep. Good night, Robert.